Mitt namn är Daniel Svärd från Inspirerande människor och jag har glädjen att sitta idag tillsammans med en dominikansk syster, Celine. Mm. Hej. Hej, tack för att du fick komma till den här oasen i Röglebäck. Mm. En 6 hektar stor gammal äppelodling från början. Mm. Precis. Och nu har ni varit här i drygt 50 år. Ja, och du har varit här, ja. Och du har varit här i 12. Ja, så är det. Direkt från Frankrike. Ja. Med en vacker accent. Det andliga livet, det får du möjligheten att leva i den här stressande 2000-talet. Mm. En vanlig vecka som nunna, berätta om den. Den börjar med måndagen och då får ni leva i tystnad. Ja, egentligen började på söndag, veckan. Mm. Mm. I det liturgiska kalendret. Det. Så vi börjar med Herrens dag. Mm. På söndagen. Men eftersom vi också har ett gästhem och ofta kommer lite fler folk på söndag, så är det inte riktigt en vilodag som det är för de flesta människor som jobbar. Och vi ger ganska mycket den dagen för det högmässa, att förbereda, det kommer folk dit. Och som sagt, vi har ofta också gäster och det kräver en del och vi dela med oss till den här skatt vi bär av till dem. Mm. Det gör att vi har måndag och söndagen efter söndagen som en återhämtning dag så att säga. Mm. Och där vi får dricka av källan själva för att kunna ge vidare sen under veckan. Mm. Så den dagen heter också en ökendag. Mm. En dag i stillheten, i tystnad. Där var och en av oss kan leva också enligt sin egen rytm. Kanske sova lite mer på morgonen, så kunna vila lite mer ut. Gå ut mer i naturen och be lite på sitt eget sätt. Vi samlas bara en gång i kapellet den dagen på kvällen för vesper och mässa när vi är en präst. Och sen på tisdagen, då är det up and shine. Då är det upp tidigt. Ja, vi börjar rytmen igen som vanligt då. Då samlas vi i kapellet först för en timmes tillbedjansbön. Mm. Där vi bär fram sakramentet på altaret. Det är 20:07 på morgonen. 20:07, ja precis. Mm. Precis. Fram till, nästan till laudes. Laudes börjar 7:45. Så det är en paus mellan tillbedjan och själva gudstjänsten laudes. Mm. Så det är en viktig. Det är en viktig början, det är sant. Och sen laudes, hur länge håller det på? Ungefär en halvtimme. Och laudes är en... själva ordet kommer från latin, betyder lovsång. Mm. Så varje morgon med laudes lovar vi Herren, lovsjunger vi honom i enheten med hela skapelsen. För det är också en påminnelse av både dagen, påskens dag, påskens morgon, uppståndelsens dag, och det åttonde dagen, alltså det nya livets, det eviga livets nya dag, som är utan slut. Så det är det vi kommer att lovsjunga honom helt och fullt. Mm. Så det är redan både en påminnelse av påsken och man är redan också i den nya dagen. Så det är, och förenad med hela skapelsen. Och hur ter sig dagen sen? Sen är det, efter gudstjänsten då, är det arbetet. Vi arbetar då på förmiddagen fram till 10:50. Och då är det olika, varje syster har sina uppgifter. Vi har ett gästhem som jag sa, så är det också vissa saker som måste göra kring förberedelse för att ta emot. Ni är bara 7 systrar, men ni har 20 gästrum, så ni har många att husera. Ja. Det är sant, men det är inte så ofta att vi har många gäster, alltså vi väljer själva. Det vill säga att vi just nu har vi ofta stängt varannan vecka, så att vi också kan ta emot på det bästa sättet. Och vi tar emot enskilda gäster och grupper, men inte så många grupper, och grupper kommer främst under helger om vi har grupper. Och enskilda gäster, det är ofta, ja, det kan vara upp till mellan 5-10 stycken ungefär.
Och det är människor som behöver en paus i livet. De behöver återhämta sig från... Förr då var man trött av att ha jobbat hårt. Och nu är man kanske andligt eller själsligt trött. Det är sant. I det här tidevarvet. Ja. De som kommer hit kommer faktiskt, som du säger, för att hitta en vila. Och inte bara kroppsligt utan också på djupet. De är ofta stressade eller ofta tappa meningen med sitt liv eller tappa fokuset i livet. Så de söker olika saker, både gemenskapen ofta, råd, Gud, alltså styrka, kraft som man kan få från Gud och med meningen, skulle jag säga, i första hand meningen med sitt liv. Vilken riktning, vart går man egentligen? Vad handlar det om? Åker de hem med svaren? Svaren vet jag inte. Delvis kanske. En bit. Det är så att man har hela svaret på en resan. Gång. Men man går ju från steg till steg. Så i alla fall det som slår mig är att nästan alla säger, oavsett deras motiv, för det kan vara väldigt, se väldigt olika ut, men alla säger tack. Tack att ni finns. Tack att jag fick vara med. De är väldigt rörda. Berörda också av bara se en community. Det har jag märkt ofta att de som kommer i kapellet, och de flesta gör det. Att bara se kommuniteten som samlas. Som vi sjunger tillsammans samma sak. Bara det. Den bilden. Det är en slags läkedom för själen. För att folk längtar, och alla människor längtar efter denna, även gemenskap. Enhet, harmoni. Och jag säger inte att det är alltid harmoniskt hos oss. Det är inte så. Och vi är också människor som alla andra som brottas med olika känslor. Men ändå, det är sant att när vi samlas i kapellet är vi samlade på det djupaste planet i oss. Vi har alla blivit kallade för samma sak, lovsång och tillbedjan. Och det är där vi kan också ge det som är djupast i oss. För det är Herren själv som ger sig genom oss till människor som kommer hit. Och att leva här, det är som en blandning av det här med enskildheten och tystnaden. Samtidigt som man gör det i gemenskap med andra. Det är någonting helt annorlunda mot än ute i samhället. Ja, det är en balans verkligen. Som är också en stor rikedom, tycker jag, i ett liv som vårt. Att ha båda gemenskap ganska mycket. Det är inte så, kanske så många tider, inte det. Men vi lever tillsammans och vi är ju... också beroende på varandra. Och vi väljer tillsammans vilket liv vi vill leva tillsammans. Och samtidigt har vi ganska mycket utrymme under dagen för att vara själv i tystnad eller med Herren, eller läsa själv och söka Gud. Ja, var och en också. Och hur fortsätter sen tisdagen efter arbetspasset? När ni har fått svettas lite? Ja, då fortsätter det med rosenkransbönen. Det. Det är den vi ska ringa in snart här efter vårt samtal. Och det här är en repetitiv bön. Egentligen är det nästan alla traditioner som har en sån repetitiv bön. Ortodoxerna ber med Jesu namn som de upprepar. Till och med Svenska kyrkan har också nu en slags... rosenkrans. Jag vet inte exakt vad det är för böner emellan. Men även andra traditioner, islam eller buddhism, de har någonting. Och vi har fått det i traditionen. Alltså, det sägs till och med att det är Dominikus som har fått det av Jungfru Maria. Men ja, i alla fall är det en upprepande bön som den med egentligen är det en meditation över evangeliet, olika tablåer av evangeliet, genom Jungfru Marias blick, kan man säga. Och hon var ju Jesu närmast. Så det är genom henne som vi mediterar över Kristi liv och upprepar. Och själva bönen, en sån kula, är delat i två böner, i två delar. Första delen är uttagen ur evangeliet, alltså hälsningen från ängeln till Maria, och sen en del av Elisabets
uttal när Maria kommer på besök till henne. Och andra delen är en bön som riktas mot Jungfru Maria och ber om hennes förbön fram till dödens stund. Och sen upprepar vi. Och jag måste säga att för mig, den bön har blivit mycket, mycket mer levande sedan jag är här i Sverige. Mm. För i Frankrike bad vi inte tillsammans den bön, vi bad bara en skild. Mm. Och jag använder det ganska ofta även under dagen. Framförallt när jag känner en viss någonting som oroar mig lite grann. Eller någonting som, eller det har hänt någon spänning någonstans. Mm. Och då kommer det nästan spontant i mig. Och det blir en så stark lugn efter det. Och så väldigt, det är inte magiskt i sig, men jag känner att det är ett slags bad. Jag badar i en... i en god närvaro som är Marias närvaro. Mm. Så jag känner det som väldigt en stor, stor rikedom och skatt vi har med den bönen. Mm. Och sen? Sen är det en middagsbön. Det är en lite kortare bön. Där samlas vi mitt på dagen när solen är högt. För att påminnas att det är detta liv vi vill leva i hans närvaro. Så vi, som alla av våra gudstjänster, de byggs ju framförallt på saltasalmarna. Och där också läser vi tre saltasalmar, en hymn och en liten läsning i Bibeln. Och sen fortsätter livet. Utan vi samlas bara för att vi vill göra det. Och vi släpper allting. Det ringer i klockan, vi släpper, vi kommer. Jätteskönt att inte behöva besluta själv varje dag, utan att man förs in i det här tillsammans. Och vad äter man där? Är det klosterörter eller är det offerlamm? Är det någon speciell mat? Du menar efteråt? Efteråt. Ja, som middag liksom. Som lunch. Ja, man, nej. Eller är det svensk husmanskost? Ja. Men vi lever ganska, vi försöker leva ganska enkelt. Det är kanske det som kan känna tecken. Ingen fransk kusin. Ja, men det är jag som lagar mat, det är kanske lite mer franskt. Ja. Men nej, det är inte. Det är väldigt det är ganska enkelt mat, måste man säga. Men vi lagar själva och folk uppskattar det för det mesta. Våra gäster är ofta tacksamma över maten här. Ja, det är ganska enkelt, men ändå gott. Och sen eftermiddagen. Mm. Vad gör ni då? Så efter maten här har vi också en vilotid där man kan, de som behöver vila på riktigt, de gör det då. Eller gå ut en promenad eller läsa, ja, så man är lite fri. Och efter det har vi igen jobb. Och ibland har vi också samlingar, vi har olika möten. Framförallt det som heter hos oss kapitel. Det är ett möte som, där vi bestämmer vissa saker. Vi funderar, eller vi reflekterar, rättare sagt, över vårt liv. Olika aspekter. Och fördjupar oss i en punkt, till exempel. Då tar vi också ofta beslut om det som kan gälla ekonomi, en inköp till exempel, om det dyker upp ett behov som är lite större grej. Eller vi har kanske fått en förfrågan om en kurs här eller någonting, vi är kanske osäkra, vill vi eller vill vi inte. Eller någon syster har fått en förfrågan om att få komma till en reträtt utanför huset. Ibland kan det vara så att det kan vara bra att hela kommuniteten kan uttrycka sig. Ibland är det bara priorierna med systern, men ibland kan det också vara något som rör hela kommuniteten. Och då är det bra att vi kan ta upp det tillsammans. Och det bygger upp kommuniteten också när vi tar sådana frågor. Det är också målet med det, att vi bygger upp kommuniteten och lyssnar på varandra och lär känna varandra mer. Allt handlar egentligen om relation i ett kloster. Skulle jag säga. Det är vårt material, det är inget annat. Det är som en familj, det är byggt relationer. Ja. Det kan man säga på något sätt. Och sen blir det kvällsvard, eller? Sen är det kvällsbönen. Vi fortsätter då med tystbön en halvtimme i tystnad i kapellet tillsammans.
som heter Horatio, Horizon. Och det har vi nu, vi har infört det för ett år sedan. Vi hade det först efter kompletorium, nu har vi skjutit det lite fram, eller tidigare, för att också en äldre syster skulle vara med. Och då, det är också fint för att då, nu kommer folk lite grann med oss, för sen har vi mässan. Och folk som kommer till mässan kommer också ibland till tystbönen, så man går in. Det har varit en egentligen väldigt bra beslut, för att man har kunnat också, man kan också nu lättare slappna av och vad säger man, trappa ner, nej, avkoppla, vad säger man, det finns ett ord, jag kan inte ihåg. För att gå in i den tystnaden som, och innerlighet som behövs sen för att gå in i mässan. Och vad är bön för dig? Är det ett samtal med Gud, eller är det liksom en, man kopplar upp sig, vad är bönen för någonting? Ja, ett mysterium. Det är absolut en relation med Gud, med en levande Gud. Och jag slår varje kväll i salmen när man säger under kompletorium att Gud, det är jag som säger det, Gud har öron, vi ber honom att lyssna med, att han lyssnar med sina öron på våra böner. Och tänker jag, Gud har öron. Och Gud också själv säger till sitt folk Israel, hör. Så han talar, och vi har öron, och vi talar, han har öron. Så vi vet inte hur han ser ut, eller hans öron, men jag menar, det är, vi tror att det är ett levande ord, ett levande person, och vi kan samtala med honom, absolut. Men det handlar inte bara om ord, utan det är också en, det är framförallt en levande närvaro, en levande kärlek. För relation är ingenting om det inte fulls av kärlek. Det är kärleken som är. Han är kärlek, som säger Johannes. Gud är kärlek. Det är det enda vi vet om honom. Men det uttrycks också genom ord, eftersom uttrycks genom en relation, genom ord. Så man kommunicerar med Gud, inte bara genom bönen, utan även genom kanske handlingarna och det man gör, så att säga. Absolut, eftersom allt handlar om kärleken. Det är många olika vägar att uttrycka sin kärlek. Absolut. Och det är ju, ja, det är många tillfällen på många olika sätt hela dagen. Och så genom sitt arbete, genom att vara trogen sin kallelse, trogna dessa tider som man har under dagen, våra uppgifter, att göra dem helhjärtat och med rent hjärta, med god, alltså rätt avsikt. Gör man dem med fullt medvetande? Man pratar mycket om flow och mindfulness och sådana saker i Sverige nu, att man ska vara närvarande i nuet. Som nunna, är man det när man jobbar i trädgården? Är man här och nu och känner grönskan? Och känner verkligen luften, höstluften och... Jag vet inte om det är exakt samma sak. Jag känner inte så bra mindfulness. Jag skulle säga att det är mer att det är mer för mig att man är mer eller mindre medveten om det, men man påminns ändå om det, och man försöker vara medveten om också, åtminstone ibland, att vi är bebodda av hans närvaro. Och då får vi mer och mer av hans frid också. Denna frid inom oss som utvidgar hjärtat. Och som gör att då kan vi också vara mer i harmoni med de andra. Och vara en frid för han. Alltså dela med oss av den friden kring oss. Och det är mer, skulle jag säga, denna relation, denna bön inom oss. Och som jag sa, jag ber Rosenkrantz ofta också. Det, eller Jesu namn. När jag är med någon, även med en gäst. Eller ett samtal med en syster. Det händer att under samtalet att jag bara säger Jesu namn, eller ber den helige ande att komma och inspirera mig. Det kan vara bara ett andetag, alltså det är väldigt kort. Men det gör att det kanske är sådana närvaro, eller sådana medvetande stund som man upplever mer. Och sen blir det kvällsandakt
mässa. Ja, just det. Efter denna tystbön så har vi nu vesper och mässa i ett. En gudstjänst som är ungefär mellan 3/4 och en timme beroende på predikan och på läsningarna under mässan. Så med den, alltså mässan är verkligen mittpunkten av hela dagen. Det är hjärtat av källa av hela dagen. Alla andra gudstjänster är ett slags eko från mässan. Mässan är i katolsk mening firas ju nattvarden varje eukaristin. Alltså bröd och vin förvandlas till hans levande närvaro, hans kropp och blod. Och det är det som är källan för oss, som uppfyller oss. Och gör att vi också kan fortsätta till någon därpå. Detta liv som vi har fått anförtrotts av honom. Kommer det hit en präst då, eller munk varje dag? För att... Ja, vi har inte mässa varje dag tyvärr. Förutom om någon bor här, ibland har vi präst som bor här. Men det vanliga är att ungefär 3-4 mässor per vecka har vi tack vare våra bröder i Lund, dominikanbröderna i Lund, eller någon annan präst. Det finns också andra präster i församlingen i Lund som kan komma ibland. Och sen, efter mässan, då är vi kvällsmat. Det skimmer. Då är det tid för kvällsmat. Vi äter i tystnad. Både frukost och kvällsmat är i tystnad. Däremot lunch är det som kallas för rekreation för oss. I klosterjargongen. Och det betyder att vi har samtal då, systrarna emellan. Bara vi en slags också avkoppling och ja, man kan dela lite olika saker. Och på kvällen är vi i tystnad och ofta self-service. Förutom om vi har prästen som äter med oss. Det händer också att vi har en gäst eller så som präst som äter med oss på kvällen. Och då pratar man med... Då pratar vi, ja. Och sen är det ganska lång tid nu. Ungefär 1,5 timme för kompletorium. Och under den tiden tar vi ungefär en timme för det som kallas för lexio divina, andlig läsning. Och det kan röra både andliga böcker, andlig litteratur, det är ganska mycket där i rummet som bakom oss, och också Bibeln, själva Bibeln. Vi läser lite av båda. Och då handlar det att ta det som en bön, inte bara läsa för att läsa, eller läsa för att ta in. Utan det är en öppenhet i en stämning av bön, i en relation också med honom, ett samtal med Gud. Framförallt när det rör sig om Bibeln. Man läser inte stora, långa stycken, utan kortare stycken och stanna vid ord och ta det som en bön. Och sen då blir det sista kvälls... Ja, precis. Sen det är kompletorium. Kompletorium, det ordet säger också komplettera dagen. Då är slut. Och det är en väldigt fin gudstjänst. För den är lite mer intim. Det är mörkt i kapellet, eller lite mörkare i kapellet vid slutet också. Då. Och vi går in i nattens stämning. Och det, är också, det som är också fint är att vi tar psalmer som ju preppas, så vi känner dem lite utantill. Och vissa böner också, Herre, jag överlämnar min ande i dina händer. Det som också Jesus har sagt på korset. Den bönen säger vi eller sjunger vi varje kväll. Och det är samma bön som sjungs överallt i världen, i alla kloster. Samma. Och det, vi har förtroat honom både den dagen som har varit, men också vårt liv överhuvudtaget, och också med tanke också på den sista dagen. Det är redan en förberedelse till döden, den sista dagen, att kunna överlåta det helt och fullt till honom. Förberedelse, en övning varje kväll tills den dagen kommer. Och sen är det också både laudes, vesper och kompletorium, där sjunger vi en canticum ur Lukas evangelium början.
Marias lovsång, det är Vesper. Och Benediktus, det är Zacharias lovsång på morgonen. Och sen Symeons lovsång på kompletorium. Och dessa också återkommer varje dag i hela världen. Det är också väldigt fint att tänka att vi är förenade med alla andra kloster i dessa böner. Och att det finns, eftersom vi inte ber samtidigt som alla kloster på grund av dekalage, så är det väldigt fint att tänka så att hela tiden, till och med nu till exempel, det finns laudes någonstans, eller vesper, eller kompletorium. Så det är hela dagen dessa böner. Det blir en hymn jorden runt. Precis, precis. Känner man det som en nåd då att få, liksom, få delta i det här livet dag efter dag? Eller känner man det som en uppoffring att inte få se film och äta chips på kvällen? Det är en enorm nåd. Ja. Det är bara nåd. Ja. Det är en flod av nåd. Ja. Nej, men verkligen. När man är kallad till det, förstås. Det finns inget större. Mm. Och ja, jag är nu nunna sedan lite mer än 25 år. Och din resa börjar i Alsach, det fina vindistriktet. Ja. Den tyska gränsen. Ja, precis. Precis. Och dina två mostrar var nunnor. Mm. Och en morbror var präst. Ja, precis. Ja. Så du växte upp i en kontext av där det var naturligt. Ja, ja. Berätta dina första minnen liksom och kontakter. Mina föräldrar också var väldigt fromma och djupt förankrade. Framförallt min pappa hade själv omvänt sig när jag var 30 ungefär. Mm. Tack vare en självbiografi av ett helgon som vi firar idag faktiskt. Mm. Som heter Thérèse av Lisieux. Thérèse av Lilla av Jesus barnet. Och när han läste det så fick han en sånt omvändelse väldigt starkt. Och det ändrade allting i hans liv. Mm. Och han ville verkligen försöka leva på riktigt det hon förkunnade. Och visst att de brister som alla andra föräldrar. Men ändå jag är så tacksam att de har delat med sig av detta till sina barn. Även om det inte är alla som har behållit det nu. Mm. Men så jag växte upp i det här. Och hela tiden så att säga, vi hade många böner. Det fanns självklarhet i vår familj. Mm. Men jag tror också just på grund av det, som tonåring också var jag i många rörelser i kyrkan och var ganska aktiv. Och som 14-åring du gav du din pappa på dödsbädden som inte blev dödsbädd en lapp. Ja, just det. Ja, det är ett minne, som du säger, det är ett starkt. Och jag hade skrivit på denna lapp att jag skulle bli nunna sen. Mm. Jag visste att det skulle glädja honom mycket. Och det var det sista det yttersta jag kunde ge honom innan han skulle dö. Han dog inte, men det är sant att jag kommer ihåg det som en viktig etapp för mig ändå, för det fanns i mig denna längtan, absolut. Det var inte så självklart kanske innan, men då var det ändå det jag skrev, jo, så är det. Jag kan inte förneka det, men sen tog jag distans när jag blev student. Då åkte jag till Paris. Det är ändå 500 kilometer ungefär. Jag var ung, jag var 19. Bodde i ett litet rum där helt ensam. Kände ingen. Och då blev det ett nytt liv för mig. Jag förstår efteråt att jag behövde mogna i min tro. Och få en vuxen tro, en självtro. Inte bara det som man har fått i ett paket. Utan också det som man väljer själv. Som engagerar oss själva. Och jag behövde prova med andra saker. Och jag tog omvägar. Och då läste du psykiatri och psykologi. Mm. I någon kombination med fysisk aktivitet. Ja, precis. Ja, det. Och så började jag också samtidigt som mina studier. Jag började dansa. Mm. Och jag trodde först att det var en slags att det gick ihop. Men sen blev det mycket mer med dansen än jag hade tänkt från början. För jag hamnade i en grupp, en koreograf som ville ha mig i sin grupp, i sin kompani. Så jag jobbat jättemycket och tog många, många kurser. Ja. Och dansade ganska mycket, inte som en professionell för det var ju amatör. Men ändå, det var väldigt mycket under dagen. Ja. Och mycket spännande.
Det var också lidande för att jag hamnade i en miljö som på vissa sätt inte var så sund. Men så var det, och efter några år hade jag nästan slutat mina studier. Och då hade du förlorat din tro, den hade slocknat in lite. Ja, faktiskt. Det är rätt ord som du använder. För det är inte så att jag har valt att ta avstånd, utan det bara slocknade och jag gjorde ingenting mot. Mm. Det är det. Det är det jag känner efter, att jag inte underhållit det eller satsat. Ja, och då har jag ändå använt mina fria vilja också att låta det bara slockna. Mm. Ja, man vet inte alltid varför man gör så. Jag känner bara efteråt att det var meningen så också, eftersom jag skulle komma tillbaka på ett annat sätt. Mm. Det var en slags metafor där, det var en kris liksom. Mm. Ja. Ett annat liv som tog vid. Ja, precis. Men sen började det andliga livet tändas upp igen. Ja. Ja, för att jag kunde inte förneka det som jag hade upplevt som barn och som tonåring. Det var för jag hade då en jätteintim relation med Jesus redan som barn. Kom ihåg att han var min vän helt enkelt. Djupaste vän och närmaste vän. Och också under hela min uppväxt tills jag blev 18. Så att det var ändå svårt att förneka det här. Så du kommer tillbaka till Sach och du börjar jobba. Ja. Med barn. Ja, precis. Med barn. Och psykiatri. Mm. Och använde dans också. Och hade en danskurs bredvid med handikappade också. Så det var väldigt rikt där. Väldigt rikt jobb och arbete och dans. Mm. Och samtidigt hade varit det sökandet som hade börjat vid slutet av mina år i Paris. Jag längtade mer och mer faktiskt. Jag hade en slags nostalgi över det förflutna och längtade efter att återfinna detta djup i mig. Mm. Det tog mig 3 år för att jag hade så mycket motstånd. Det var alltid någon röst i mig som sa, nej, det är inte sant det här. Nej, det är inte den riktiga Céline, det här. Nej. Du vet, det psykologiska framförallt. Mm. Och tills jag kunde verkligen släppa allt detta och bara ta emot. Det tog 3 år, men när jag kunde ta emot, jag tog emot det efter en natt i bön. Mm. Och det är inte av en slump, för ibland behöver Herren döva oss lite grann för att kunna verkligen tas emot. Och du hade haft lite relationer så i Paris liksom. Men den här stora saken att ge upp det vanliga livet med giftermål och familj. Hur hanterar man det liksom? Hur är det dag efter dag eller? Du menar innan eller efteråt? Efter valet? Ja, jag tänker efter valet. Efter valet. För du hade provat det andra livet. Så du var inte en from liten flicka hela vägen, utan du hade provat Parislivet liksom. Ja. Men, men du nådde fram till det här. Ja, när jag valde efter då 3 år, det fanns en jättekamp vid slutet för att kunna välja helt och fullt Jesus och bara honom så att säga. Alltså honom som verkligen min enda yttersta fokus eller vad kan man säga, centrum av mitt liv. Efter den sista kampen, när jag sa ja till celibatet, ett liv i celibat med honom och en kommunitetslivet om man ville, då var det, allt lugnade sig bara i mitt denna kamp, och det blev en enorm frid i mig som aldrig lämnat mig. Mm. Så jag har inte haft sedan dess i alla fall ingen tvivel eller ingen tvekan och sånt. Mm. Det är ju något som man kan välja om under livet förstås, men som också i en relation, i äktenskap kan jag tänka mig att man börjar om eller man väljer om sin kallelse i vissa etapper, men jag har inte tvekat, jag har inte tvivlat på det aldrig. Och du var 27 ungefär när du klev in. Ja. Och det är en lång resa bara det. Det är inte så att man får ett grönt kort här och kan bli nunna dag 1. Precis. Och det är också en stor nåd i vårt, i detta liv tycker jag. Att få ganska mycket tid tills man beslutar sig. Och att man inte är ensam i processen. Det är en enorm gåva.
Det är ju etappen man börjar, det heter man blir postulant först. Det kan ta till ett år, fram till ett år. Och då är man helt fri, man är där med, man går in så småningom i livet, i rytmen. Men man har också, man kan ha lite anpassningar också. Man har en syster som hjälper, man kan ta samtala med och som hjälper oss. Och sen är det, om man vill fortsätta, då skriver man ett brev. Så det är en officiella etappen. Man blir novis, man får en dräkt, man får en vit slöja. Och då är man redan mer i kommuniteten. Deltar mer, börjar ha lite mer ansvar och så. Men det är fortfarande en tid av prov. Och det är en liten öken tid också. Det är ganska, kan vara svår tid. Mm. Då är det mellan ett och två år. För då är man redan, man känner vissa krav redan. Och, ja. Ja. Och man ger upp. Men vi är så ovana i det sekulariserade samhället. Ge upp, vi köper bilar och vi åker på semester. Och frossar i mat. Och det här att ge upp. Mm. Vad vinner man genom det? Så att inte få en lön till exempel. Mm. Man vinner frihet. Egentligen, det är det. Mm. För det är sant, jag förstår. Jag var ju också så. Och hade många olika beroende. Och tyckte om fina kläder. Och var lite med lite olika frisyr. Och du har sånt. Fina kläder nu också. Men det är en enorm befrielse att inte behöva tänka längre på vad jag ska klä på. Men i början kan det vara så att man måste lämna och det kräver lite, det kostar lite. Lite eller stora, alltså, det kostar en viss del. Men man vinner så mycket mer. Och jag kommer ihåg också en syster jag frågade, eller en priorinna som sa till mig, när jag frågade, vad är fattigdom? Hon sa, fattigdom är att just kunna minska sina behov. Och det känner jag att jag har verkligen upplevt. Att man behov minskar av sig själva. Mm. Och man går in mer och mer i detta. Det kräver lite grann. Man känner en kanske i början en viss frustration över vissa saker. Men det lugnar sig väldigt snabbt ändå. Alltså man märker att det var ju inget riktigt behov egentligen. Mm. Man blir ju friare. Mm. Och den här friheten är enorm nåd. Verkligen. Du slutar röka där också. Mm. Ja, precis. Jag har rökt ganska mycket. Ja. Det är inte så. Jag blev botad av min rök. Av cigarett. Uh-huh. Och sen tar vägarna dig då till södra Frankrike. Det kloster som blir ditt. Precis. Det var moderkloster där i Montpellier. Mm. Som vår kongregation föddes i början av 1900-talet. Mm. Så jag började där, noviciatet, postulat, började det i ett annat hus. Vi hade ett kloster nära Paris då. Och sen fortsatte jag postulatet där i Trévier, nära Montpellier. Och jag bodde där i 14 år innan jag flyttade till Sverige. Mm. Och det är en helt annan natur där. Ja, det kan man säga. Den Medelhavskusten. Ja. Det är ganska vilt natur där. Ja. Det sticker mycket överallt. Ja. I buskarna. Och... Ja. Men det, och där då, där tar du de här stegen till att avlägga de slutgiltiga löftena. Ja, precis. Ja. Efter då 5-6 år. Det tog 6 år? Ja, det tog mig 6 år. Mm. Och det är en lång process som är ja, svår också. Det går genom ljus och mörker. Man ska urskilja det som är, det tar tid verkligen, och därför är det så bra att inte vara ensam. Vi har alltid en syster som är ansvarig särskilt, novismästarinnan eller priorinnan sen, men också det är olika etapper, och varje etapp är det också kommuniteten som uttrycker sig, för kommuniteten ser hur en syster lever, utför sig, eller om hon verkar vara lycklig eller inte. Mm. För det kan vara också så att vissa kanske tror verkligen de har kallelse och vill stanna. Men alla andra ser att nej, egentligen går det. Egentligen finns det någonting som säger nej. Ja. Så det är bra att kunna vara flera också. Vi söker ju sanningen tillsammans. Vi söker Guds vilja. För om det inte vore det, vore ingen lycklig. Varken syster eller kommuniteten. Mm. Det viktiga är att man verkligen söker Guds vilja. Mm.
sanningen. Mm. Och det är inte lätt, men därför behövs tid. Mm. Bekräftelse. Och innan man verkligen säger sitt fullständiga ja. Och sen bär vägen till Sverige. Mm. Du påbörjar en ny resa. Ja, det var oväntat. Ett nytt språk. Verkligen. En enorm etapp. Mm. Mm. Och vad var det som tog dig hit? Det fina vädret. Ja, det har redan varit faktiskt på Rögle. Två gånger innan. Första gången var jag på semester. Tre veckor någon gång. Och det var faktiskt fantastiskt. Jag tyckte det var så vackert här. Får man semester som nunna också? Ja, alltså, ja. Man får en tid av vila, vilotid. Mm. Och det var ju ett av våra kloster. Mm. Men vi kan också besöka våra familjer. Mm. Eller varje på ett annat kloster. Och så kom jag till Sverige. Och jag skrev faktiskt mitt brev där jag bad om att få avlägga mina eviga löften. Mm. Det bad jag i skogen i Sverige när jag var här på semester. I en skog på en klippa. Mm. I fin natur. Ja. Ja. Men jag tyckte om denna kommunitet också. Jag kände någonting. Och sen kom jag tillbaka också när en av systrarna här, syster Sofia, avlade sina eviga löften. Och så var jag här också som vittne. Och till och med en tredje gång för ett rådsmöte. Och sen var det så att det har varit behov här. En syster hade blivit sjuk. Och en annan hade lämnat. Så det var ett riktigt behov. Och när frågan ställdes, då kände jag att det var... att jag var också i en egen process som gjorde att det var självklart för mig nästan att jag skulle dit. Och det blev bekräftat väldigt snabbt. Så det var alldeles rätt. Och livet som nunna, det är en resa. Mm. Genom livet. Ja, faktiskt, det kan man säga. En färdväg. Mm, som är inte monoton. Nej. Och från början då, Dominikanus, 1200-talet. Ja. Han som grundade allt detta för er. Mm. Berätta lite om vad är Dominikanerorden? Mm-hmm. Han var spanjol. Och han kom med sin biskop. Han skulle gå från Spanien då till Lund, hem som var då danskt, och skulle hämta en prinsess för den spanska kungen, eller prins, så var det vid den tiden. Och de gick faktiskt, det är helt otroligt, men man gick ju mycket under medeltiden. Ja. Och gick genom Frankrike upp, och när de kom tillbaka... Han gick hit till Lund. Ja, precis. När de kom tillbaka hade de ingen prinsess med sig. Nej. Det sägs att de kom två gånger, men man är inte helt säker på om det var två gånger. Ja. Men i alla fall gick de genom området där i Toulouse, vid Toulouse i Sydfrankrike, vid Pyrenéerna, innan Pyrenéerna. Och då träffades de av en irlära som hette katarismen, som var väldigt starkt där. Det var folk som sades vara kristna, men som hade egentligen en tro som inte var den riktiga kristna tron, utan det var himmelriket var reserverat till en elit, de rena. Katar betyder rent, de som var rena. Så det var väldigt dualistiskt mellan gott och ont. Och så Dominikus brann där för att verkligen komma med det sanna ordet och predika sanningen. Men de tio, så hans biskop till slut dog och kom inte tillbaka, och Dominikus blev ensam där under 10 år innan andra kom och började leva med honom, och det blev den början, den lilla kärnan av Dominikanorden. Dominikus också då grundade ett kloster för katariska kvinnor för att skydda dem också. De hade öppnat sig till den kristna tron, och det började med dem, ett kloster för nunnor då i Puglia. Och efter det blev han erkänd i Rom för sin orden, som hette då
predika orden, OP. Ah. Och det är det som kännetecken mest dominikanerna är just att predika. Ah. Att ge ordet och vidare. Och det kan se väldigt olika ut. Men han alltså kloster kom väldigt snabbt efter det i hela Europa och även i Lund. Väldigt snabbt. Och det, han valde, det valdes alltid universitetsstäder. Mm. För det var det som det var det det hände, allt sökande, alla filosofiska rörelser, allt detta var så att säga vattnet eller badet där, ja. Och dominikanorden kunde också födas i städer. Och det finns liksom, det finns olika delar, finns de här slutna klostren och så finns det det som ni är här, som är en liten annorlunda variant. Mm-hmm. Berätta. Ja, precis. Det finns bröderna som har ett sätt att leva i stort sett. Och sen finns dessa kloster som Dominikus också grundade, som heter monaster för monialerna. De ligger direkt under påven då? Under ordensmästaren, ordensmästare egentligen. Och biskopen av stiftet, ja. Och sen bredvid finns en annan struktur som heter kongregation, som kom lite efteråt också i tiden. I början var det bara kloster som de första. Och kongregation överhuvudtaget i olika andliga familjer kom från ett visst behov, utifrån ett visst behov i samhället. Och för oss är det mest att våra rötter är i Pruy faktiskt, vi kommer direkt från Pruy, det första klostret då. Men historien, den politiska historien i Frankrike i början av 1900-talet gjorde att systrarna blev tvungna att öppna sin klosur. Mm. Och till slut fick de ett nytt status av kongregation. Då. Det vill säga att deras klosur blev mer porös, flexibel. Mm. För att kunna också ta emot folk och dela med sig av frukten av deras kontemplation och studier. Mm. Och väldigt demokratiskt. Ni har firat 800-årsjubileum nu. Ja, precis. Ja, precis. Och du ska snart till Frankrike nästa vecka. Ja, precis. Det är inte riktigt att göra med det, men det är sant. Mm. Vi firar just nu, det är ett stort jubileum. Det är ett år från maj som har varit till nästa maj. Mm. Hela året firas på olika ställen i världen, jubileum. Men du ska ner nu till södra Frankrike. Ja. Och då har ni omröstningar, då har ni de här processerna. Ja, det är ett generalkapitel. Ja. Precis. Vad är det som händer där? Det är det största organ av styrelsen i vår kongregation. Mm. Då samlas vi, vi är ungefär 10 stycken som samlas där. Det varje tredje år, vi har ett generalkapitel. Och var sjätte år så väljer vi en ny generalpriorina som är ansvarig för, med sitt råd. Vi väljer också rådsystrar. Och deras uppdrag är att förverkliga eller utföra beslut som har tagits, som kapitel har tagits. Mm. Så de är så att säga tjänare för kapitlets beslut. Mm. Just nu ska vi inte välja en ny generalpriorina. Det blir om 3 år. Ja. Ja. Och som nunna, vad är största utmaningen? Vad är största prövningen? Trogningen i det lilla skulle jag säga. I detalj, ja, men kanske en sak som är också alltså små saker kan bli väldigt stora. Både när det gäller att göra drama av små saker. Eftersom vi har inte många utvägar. Nej. Vi är alltid tillsammans och vi är där. Men tvärtom också, små saker kan betyda mycket. Och det är kanske det som är, tycker jag, det viktigaste också i vårt liv. Att detaljerna, kärleken, går i allting. Det är inte bara idéer eller ideal. Utan det handlar om varje ögonblick. Att försöka lyssna på en syster som kommer och kanske stör just då. Eller utfört sig på ett sätt som kanske var inte så behagligt. Eller allt detta. Att kunna ta emot den och tacka. För mig är det ett nyckelord verkligen, att tacka. Mm. Tacka för vår kallelse och tacka för allt som händer. Mm. Thérèse, som vi firar idag, lilla Thérèse, hon säger att
Det är Jesu hand som leder allting. Och den svåraste skulle jag säga, men det överhuvudtaget det kristna livet, det är att ha tillit till Gud. Hela, alltså i det lilla som i det stora. Mm. Att fortsätta alltid ha tillit. Mm. Och tron. Tron i, det, ja, i allting. Varje ögonblick. Och vad är kärlek för någonting? I dina ögon. Jag skulle säga samma sak en gång till med lilla Therese som jag tycker mycket om. Hon skriver just att det är tilliten eller förtröstan och bara förtröstan som leder till kärleken. Mm. Och så är det i alla relationer. Om man inte har tilliten till den andra så är det inte kärlek. Mm. Utan kärlek är att ge igen sin tillit. Man har kanske blivit sårad av någon. Mm. Att förlåta. Mm. Att ge tilliten igen. Att börja om. Mm. Och det gör vi hela tiden här. Mm. Och det är det som är den starkaste tecken för kärleken. För kärleken är inte någon känslomässigt. Mm. Utan det är ett beslut. Man väljer att börja på nytt med det andra. Man ger den andra tilliten. Mm. Jag tror det är verkligen det. Och varmt tack för att jag fick din tillit här idag. Tack själv. Och lycka till i Frankrike. Tack så mycket. All lycka till med din film. Tack så mycket. Tack.